Hej, det är Magdalena från Ämne på Jewelry och idag tänkte jag visa ett lifehack med läppstift. Och det är så enkelt som bara varför inte jag gjort det här de senaste 10 åren. Nämligen att blanda färger på läppstift. Jag har det här läppstiftet, det här är så här matte liquid läppstift. Och den här färgen är så njur fast jag tycker den är lite för ljus. Så jag tänkte att jag skulle hitta samma färg fast med lite mer liksom punch och lite mer undertoner i. Men då är det mycket smidigare bara att ta den jag har och så blanda med den här röd-orange som jag älskar. Och då gör man så att då tar man, när man blandar så börjar man alltid med den ljusa. Så börjar man sätta den ljusa på läpparna. Det är snygg. Jag gillar den här färgen också. Det är en snygg njur på mig som är väldigt nära min egen läppfärg. Men plus att den, när jag läppstift så döljer det ett litet födelsemärke jag har här på läppen. Så det tycker jag är snyggt. Men så då, när jag vill ha lite mer färg i, då brukar jag blanda med den här färgen som är lite mer orange. Och då tar man och bara duttar den utanpå. Så får jag lite mer orange. Men inte hela vägen till. Jag ska se om ni visar hur orange den här är. Men den har ju så mycket färg i sig själv. Så. Supersimpelt. Men blanda läppstift. Och det värsta som kan hända om det blir tokig färg eller de skär sig i formulerna. Formula heter det. Och de skär sig, om det värsta som kan hända är att man bara tar bort dem. Men bara tänk på att ta den ljusa först och sen den mörka i. För att det gör inte så mycket om det kommer lite ljus färg i den mörka. Men tvärtom så kan det påverka den färgen som är här i. Så det var ett nytt lifehack att prova. Och gillar du sådana här filmer så kan man skriva upp sig på www.mnop.hej. Kan man skriva in sin mail där och då får man så här mail varje tisdag i sin inkorg. Och ett litet hälsning från mig.